I Henrik Karlssons frånvaro vaktade Marcus Svensson serieledarens kasse. Han fick se Örebro ta ledningen via Marco Antila. Tim Wallace sköt och den väldige finländaren visade känsliga handleder när han styrde in ledningsmålet i den andra perioden. Men ett numerärt överläge skulle bjuda Skellefteå in i matchen. Först i spel 5-3 kunde Bud Holloway ta hand om en retur och kvittera. Och knappa halvtimmen senare kunde gästande Skellefteå också ta ledningen via Oscar Möller. Förvisso ett stenhårt skott, men vid fri sikt så hade Tim Sandberg tagit detta avslut. Det var händelserikt i den andra perioden. Kort efter Skellefteås ledningsmål så höll sig Örebros fynd till värvning framme. Tim Wallace, en av få nordamerikaner som ännu inte fått sparken i Örebro, fixade kvitteringen framspelad av Johan Wiklander. Det var en match mellan två framträdande målvakter, Svensson som också har hela seriens bästa räddningsprocent, och Tim Sandberg som klev fram i slutet när Skellefteå tryckte på för segerpucken. Målvakterna skulle också ställas på ett sista prov i form av ett straffavgörande där överlistades Marcus Svensson av straffspecialisten Johan Wiklander. Samtidigt som Tim Sandberg överlistade Oscar Möller och Örebro tog hem extra poängen. Just det, två poäng och dessutom då mot Skellefteå. Vad tror du om Örebro nu då, mot slutet här av grundsäsongen? Ja, det känns ju som att de inte har gett upp hoppet här om att nå i första hand HV71, utan att man kommer att jobba in i det sista. Och det här blir ju en extremt viktig tid för ett sånt lag som ja, både Örebro och HV71. Mycket hockey nu fram till OS-uppehållet och det är imponerande av Örebro att ta två poäng här mot den suveräna serieledaren. Det är det, så att, jag hoppas att det blir riktigt tajt här. Det är alltid intressant.